Välkomna! Idag så behöver du bara en yogamatta och jag tänkte att vi ska börja direkt i barnets position. Så om du inte är för frusen, ta av dig strumporna så kör vi igång. Så kom ner i barnet och hitta gärna en position som känns bra för dig. Antingen med knäna lite mer parallellt eller så kan du öppna knäna en aning ut till sidan. Och härifrån så bara tar du dig ner på mattan, låter pannan vila, låter handflatorna och armbågarna vila. Och så känner du efter hur dina sittben närmar sig dina hälar. Och vi tar några djupa andetag här tillsammans för att grunda oss. För att bara känna efter var din kropp är idag. Barnets position är en väldigt rogivande position. Den lugnar nervsystemet. Det ger en form av trygghet, inre ro. Och samtidigt som den lättar på spänningarna i bäcken, i korsryggen och ländryggen. Så inget speciellt här utan bara fokusera på att andas. Förbered dig mentalt för det här passet som vi nu kommer starta tillsammans. Och innan du sätter igång, ta och sätt en liten intention för dig själv. Och en intention, det kan vara ett litet mindre mål. Det kan vara en känsla, en kraft, någon dynamik som du vill jobba med. Någonting som du känner att du vill fokusera lite extra på idag. Och ta ett djupt andetag, andas in. Och andas ut. Andas in. Och andas ut. Och en sista. Andas in. Och andas ut. Ta ett djupt andetag och pressa ner dina fingertoppar ner i mattan. Lyft armbågarna bort från mattan och så lyfter vi pannan, lyfter huvudet och blickar framåt ut över mattan. Så här, kämpa med att få ner sittbenen mot hälarna. Det är en tanke. Det kommer inte hända för allihopa, det beror på hur mjuk man är här. Men det är inget krav utan det är tanken att sittbenen drar mot hälarna samtidigt som att huvudet dras framåt. Och andas ut, släpp och ge efter. En gång till, andas in, lyfter upp, förlänger ryggen, fortsätter att pressa ner genom fingertopparna. Och andas ut, släpp och ge efter. Andas in, lyfter upp och förläng. Och andas ut, släpp och ge efter. Försiktigt, lägg ner handflatorna, lägg ner armbågarna och åra dig framåt, hela vägen fram. Lägg ner magen här. Dra händerna in mot dina axlar. Ta ett djupt andetag. Sug ihop armbågarna in mot kroppen och så lyfter du dig upp i en liten babykobra. Inte för stor. Bara andas här. Djupa andetag. Och andas ut. Kommer hela vägen ner mot mattan. Viker tårna under dig. Går igenom dina knän. Tillbaka till barnets position. Vi stannar här i ett djupt andetag. Andas in. Och andas ut.
Andas in, så kommer vi upp till alla fyra, till ett litet bord. Tabletop position kallas den här positionen för. Ta ett djupt andetag, så går vi in i katt och ko. Andas in, vi börjar med att öppna upp i bröstkorgen. Lyfta blicken upp i taket. Låt sittbenen gå bak och isär. Andas ut, skicka blicken in mot naven, runda ryggen, svanskotan under. Andas in, lyft hjärtat upp i taket. Blickar uppåt, låter svanskotan sträckas ut en aning. Och andas in, blicken in mot naven, krumma ryggen. Andas in, lyfter, öppnar upp, sittbenen bak och isär, svanka. Och andas in, skicka blicken in mot naven, runda ryggen. Och så kommer vi tillbaka till center. Vi tar ett djupt andetag, lyfter handen som är längst bort från skärmen, drar in armen in under den som är närmast skärmen, lägger ner axeln rakt ner i mattan, panna ner i mattan, pressar dig upp på fingertopparna och öppnar upp. Andas. Känner den där vridningen, den kanske känns i skulderbladen, i bröstkorgen. Kanske till och med hela vägen ner mot dina sittben och korsrygg. Och släpp försiktigt, kom tillbaka med handflatan och lyft dig själv upp och tillbaka till tabletop, till bordet. Andas in, katt och ko, lyft hjärtat upp i taket. Andas ut, blicka in mot naven. Andas in, hjärtat upp i taket. Andas ut, krumma ryggen. Andas in, lyfter upp och förläng. Och andas ut, blicken in. Hon kommer tillbaka till centrum. Nu handen närmast skärmen, lyfter du in under den andra armen, lägger ner axeln, pressar dig upp på fingertopparna, låter armbågen skickas upp till taket. Andas ordentligt. Ta ett djupt andetag, andas in, kommer tillbaka till tabletop position. Skicka sittbenen hela vägen bak mot hälarna och pusha dig själv framåt på mattan och tassa försiktigt fram med händerna. Så ska vi öppna upp i höfterna en aning. En gång till, andas in, skicka sittbenen bakåt. Andas ut, skicka händerna fram en aning och för att öppna upp lite till. Bra, andas in, sitt benen bak. Vi är tillbaka i barnet här utan att stanna. Andas ut, kommer hela vägen fram. Sätt händerna där du känner att du kan ha dem. Öppna upp i höften, lyft hjärtat upp i taket och så böjer vi tillsammans armbågarna. Så vi kommer ner mot mattan, lägger ner magen, släpper fossingarna, låt fotryggen vila ner i mattan. Drar armbågarna in mot kroppen och lyfter hjärtat upp och tar med oss kroppen till en kobra. Och andas ut, bröstkorgen tillbaka, ner mot mattan. Vik tårna under dig. Gå upp genom dina knän. Och så lyfter vi sittbenen och knäna upp till vår första nedåtgående hund. Och det här är en väldigt snäll hund. Så vi tar oss en liten stund här. Och tassar igenom fossingarna. Så här finns inga rätt eller fel. Du känner efter
Du gör det som du känner att du behöver nu för att luckra upp spänningar, för att få igång lite blodcirkulation. Och så stannar vi av i center. Och lek nu med tanken över att du har aktiva axlar. Så om jag nu bara kollapsar i mina axlar så bara hänger jag rakt ner. Men om jag har en aktivering i mina axlar så pressar jag ner energi genom mina handflator. Samtidigt så drar jag naveln in mot ryggraden och låter sittbenen gå bak och isär. Ta ett djupt andetag, andas in, andas ut. På nästa andetag så andas du in, böjer knäna och tassar försiktigt framåt med fossingarna in mot dina händer. När du kommer fram till händerna, böj dina knän. Låt magen vila mot låren. Greppa tag om armbågarna. Och andas här. Släpp spänningarna i nacken. Låt dig själv bara vara. Och om det här känns för mycket, då kan du greppa tag om dina ben. Om din matta. Hitta något som funkar för dig. Men försök att släppa spänningarna här i axlarna nu. Andas in. Pressa ner fingertopparna i mattan eller lägg dem över dina fötter. Så lyfter vi tillsammans. Vi sträcker knäna. Lyfter hjärtat bort från mattan. Så tänker vi att vi har en liten energistråle som pressas ut genom toppen av huvudet. Så en lång, lång rygg här. Andas ut, böj knäna, placera armbågarna över dina knän, sätt ihop handflatorna, brösta upp dig och återigen, sitt benen bak och isär. Jag vet, ett väldigt spännande begrepp det där, men tanken är att man skickar energi ut genom sitt benen samtidigt som att magen dras inåt, men man ska fortsätta och andas här ordentligt. Och andas in. Svanskotan går nu under. Så rullar vi upp tillsammans. Kota för kota. Försiktigt, försiktigt. Och det sista som kommer upp här nu. Det är hakan. Och så stannar vi här och andas. Jag vänder mig emot er vänner. Så att vi ser varandra. Öppna upp i handflatorna. Hämta energi. Brösta upp dig. Andas in, lyft axlarna upp mot öronen. Andas ut och sänk. Andas in, lyfter upp mot öronen. Och andas ut och sänk. En sista, andas in, lyft upp mot öronen. Andas ut. Den här gången så tar vi och rullar axlarna tillsammans. Så först axlarna framåt. Hela vägen upp mot öronen. Och så suger vi ihop skulderbladen. En gång till. Andas in. Och andas ut. Andas in. Och andas ut. En sista. Andas in. Och andas ut. Öppna armarna ut till sidan, handflatorna fram mot skärmen och spreta mellan fingertopparna. Lek med tanken av att det är någon som drar i dig i båda händer. Så två poler som drar åt motsatt håll. Ta ett djupt andetag, runda ryggen och låt armarna formas fram som en liten boll. Du har en liten mikroböjning här i knäna så vi översträcker. Andas ut. Skicka tillbaka händerna. Och nu en aning bakåt för att brösta upp dig. En gång till. Andas in. Runda ryggen. Och andas ut och öppna. Så om jag vänder mig tillbaka sidledes så ser ni här att när jag rundar ryggen så blir den verkligen lite ihålig mage här. Och öppnar ut till sidan.
Och så pressar jag händerna en aning bakom mig om det går för att brösta upp mig lite till. Vi körde en sista gång tillsammans, vänner. Andas in. Och andas ut. Och kom tillbaka med händerna till mitten och sänk händerna in mot kroppen. Då ska vi nu tillsammans genomföra solhälsning A. Så jag kommer fram en aning här på min matta. Fötterna höftbrett isär. Lång mage, bred rygg, sänker axlarna. Och så tar vi och andas in, lyft händerna upp mot taket. Andas ut, fäll kroppen hela vägen fram. Andas in, pressa ner fingertopparna, lyft hjärtat upp mot taket. Och andas ut, sänk kroppen mot låren. Andas in, lyfter hälarna bort från mattan och sänker sittbenen ner till hälarna. Sätt ner handflatorna i mattan om du inte har gjort det. Står vi och gungar här tillsammans en liten stund för att luckra upp spänningarna i korsryggen. Och kom av i stillhet. Andas in. Skicka bak nu höger ben och inta en liten runner's lunge position. Pressa ner fingertopparna och så bröstar du upp dig. Skicka energi bakåt genom hälen. Och tillbaka, lägg ner handflatorna i mattan. Hämta kraft och skicka det andra benet bak till en planka. Tillsammans så placerar vi knäna ner i mattan. Skickar kroppen en aning över våra händer. Ta ett djupt andetag, andas in, böj armbågarna. Kom hela vägen ner med magen mot mattan. Släpper fossingarna, suger ihop skulderbladen, lyft hjärtat upp mot taket till en kobra. Andas ut, kom ner. Vik tårna under dig. Gå igenom dina knän till en nedåtgående hund. Och stanna här tillsammans med mig och andas 3 djupa andetag. Andas in och andas ut. Andas in och andas ut. Och en sista, andas in. Andas ut. Ta ett djupt andetag. Böj knäna. Skicka fram höger ben hela vägen fram mellan händerna. Ta med dig vänster ben. Pressa ner fingertopparna i mattan eller över dina fossingar. Lyft hjärtat upp mot taket. Sträck igenom knäna. Återigen, energi ut genom toppen av huvudet. Andas ut, mikroböj knäna, sänk kroppen, skicka svanskotan in och under. Så tar du med dig händerna, cirkla armarna ut till sidan, lyft händerna upp över huvudet. Och andas ut, öppna händerna ut till sidan. Och sänk. Hoppas att det kändes okej för er, för nu kör vi en omgång till. Och en aning snabbare den här gången. Vi tar ett djupt andetag, andas in, skicka händerna upp till taket. Andas ut, fäller hela vägen fram. Andas in, pressa ner fingertopparna, lyfter hjärtat upp. Andas ut, fäller över. Andas in, sänk sittbenen hela vägen ner mot hälarna. Ta ett djupt andetag, så skickar vi vänster ben nu bakåt. Intar först en liten runner's lunge position här. Så pressa ner fingertopparna i mattan om det känns bra för dig. Och sträck igenom det där bakre benet. Så att vi får igång ordentligt med blodcirkulation i vår baksida. Men även framsidan. Fortsätt att försöka brösta upp dig här och andas bara. Ta
Ta ett djupt andetag. Lägg ner handflatorna i mattan. Och pusha dig själv bakåt till en planka. Från plankan, sänk knäna ner mot mattan. Skicka kroppen en aning över dina händer. Böj armbågarna. Kom hela vägen ner med magen mot mattan. Släpper fossingarna, suger ihop skulderbladen. Lyfter kroppen uppåt till en kobra. Andas ut, kom hela vägen ner. Viker tårna under dig. Gå igenom dina knän. Och upp till nedåtgående hund. Och återigen, vänner, vi stannar och andas här tillsammans. Andas in. Och andas ut. Andas in. Och andas ut. En sista, andas in. Och andas ut. Andas in, böj knäna. Och så skickar du fram vänster ben mellan händerna. Stanna kvar i en runner's lunge en liten, liten stund här. Hämtar sats, dra in det bakre benet. Pressa ner fingertopparna i mattan, inte lägg dem över fossingarna. Lyft hjärtat upp i taket. Andas ut, fäll. Mikroböj i knäna. Så tar vi och rullar upp. Ta med oss händerna, ta med oss armarna. Lyfter armarna upp till taket. För ihop handflatorna över huvudet. Andas ut. Och sänk. Vänder jag mig tillbaka till er, vänner. Vi tar och lyfter återigen axlarna upp till öronen. Suger ihop skulderbladen. Andas in. Lyfter upp. Och bak. Andas in upp. Och bakåt. Den här gången så tar vi med oss händerna också. Händerna in, lyfter armbågarna framåt. Öppnar armbågarna ut till sidan. Och för dem bakåt. Släpp händerna. En gång till, andas in. Händer, armbågar. Lyfter, öppnar ut. Suger ihop skulderbladen. Sänker. En sista, andas in. Lyft. Öppna ut. Och sänk. Och släpp. Fint. Tillsammans nu så kommer vi göra en solhälsning B och jag kommer ge er en modifiering och en progression. Så då kan du själv välja det som du vill jobba med. Kom ihåg, lyssna på kroppen, var skonsam och var snäll mot dig själv. Ingen prestationsångest här, det är du och din kropp. Vi börjar med att sätta ihop fötterna jämfota. Om det känns okej för dig. Annars så kan du behålla fötterna höftbrett isär. Så den här gången, vi tar ett djupt andetag och så för vi händerna in mot hjärtat. Vi andas ut, böjer knäna, fäller från höfterna. Men behåller en lång rygg, låter händerna hamna diagonalt framför. Vi öppnar upp mellan handlederna. Skicka handflatorna uppåt. Så tar vi och lyfter händerna upp mot taket. Skickar blicken framåt. Och om det känns okej, kanske sätter oss ner en aning till. Och lek nu med tanken av att du har en stor värmestråle. Som går från svanskotan hela vägen uppåt genom toppen av huvudet. Så att vi bryter inte, utan vi behåller ryggen superlång här. Och andas här, vänner, andas. Ta ett djupt andetag, andas in, fäll hela vägen över. Pressa ner fingertopparna, lyft hjärtat upp mot taket. Och andas ut, kommer ner. Sitt benen hela vägen ner mot hälarna. Lyfter bak höger ben. Lyfter bak vänster ben, behåller den där plankan. I tre, i två och ett. Sänk knäna ner mot mattan. Få kroppen fram över händerna. Chaturanga, böj armbågarna. Kom hela vägen ner. Lossar på fossingarna, suger ihop skulderbladen. Lyfter oss upp i en kobra.
Andas ut, kom hela vägen ner. Viker tårna under oss. Går igenom knäna till nedåtgående hund. Och nu, den här hunden, så bjuder jag in dig till att köra lite samba med höfterna. Det betyder att vi böjer knäna. Och så gungar vi bäckenet lite. Det ser jättekonstigt ut, lite twerking sådär. Men det gör att det luckrar upp ännu mer spänningar och får igång lite blodcirkulation i både knän, höfter och korsrygg. Och stanna av. Sträck igenom benen. Ta ett djupt andetag. Andas in. Så drar du höger ben in mot magen. Och får foten fram mellan fossingarna tillbaka till en runner's lunge. Vi stannar här först en liten stund. Fortsätter att brösta upp oss. Pressar ner fingertopparna i mattan så att magen får jobba lite. Ta ett djupt andetag. Sänk bakre knät ner i mattan. Placera båda händerna på midjan. Ta ett djupt andetag. Motsatt arm som främre ben lyfts upp i taket. Lyft från hjärtat och skicka blicken uppåt. Spreta här ordentligt mellan fingertopparna. Och bara andas. Och andas in, kom tillbaka till center. Drar armbågen ner framför ansiktet. Så vrider du kroppen försiktigt över ditt knä. Placera armbågen ner över knät. Sätt ihop handflatorna. Och ett stort lyft nu, andas in. Lyft upp, skicka blicken upp till taket. Andas. Så lång mage. Bred rygg. Och känner av den där vridningen i skulderblad, i korsrygg, i ländrygg. Och andas in, kom tillbaka till center. Placera händerna tillbaka ner mot mattan. Lyfter bakre benet bort från mattan. Lyfter främre benet tillbaka till nedåtgående hund. Stannar här. Ta ett djupt andetag och andas. Och den här gången, vänner, så istället för en liten sambadans så tar vi en liten sidodans, skulle jag väl kalla det här för. Att man skickar höfterna lite från sida till sida, om det känns okej för dig. Så använd dig av fossingarna här också. Och andas. Bra. Stannar av i center. Ta ett djupt andetag. Andas in. Böj knäna. Skicka nu vänster ben fram mellan händerna. Pressa ner fingertopparna. Brösta upp dig. Runner's lunge. Känner ni värmen, hur den sprids genom hela kroppen? Pusha den bakåt genom bakre hälen. Försök att sträcka det bakre benet liten stund. Och härifrån nu, lägg ner knät. Skicka händerna in mot midjan. Och om det är så att det känns för mycket i knät, så kan du vika din matta dubbelt och lägga den under knät. Det blir lite snällare mot knät. Precis. Motsatt arm som ben, så den armen som är närmast skärmen lyfter vi tillsammans upp till taket. Andas in. Ta ett djupt andetag, böj armbågen, vrid kroppen bort från skärmen. Armbågen över knät, sätter ihop handflatorna, lyfter hjärtat uppåt och energi ut genom armbågen. Ta ett djupt andetag. Och tillsammans så kommer vi tillbaka till center. Lägger ner handflatan i mattan. Lyfter knät bort från mattan. Lyfter benet tillbaka till nedåtgående hund.
Ta ett djupt andetag, andas in. Böj knäna och återigen så tassar vi tillbaka till våra händer. Sätter ihop fötterna jämfota. Och så avslutar vi stolen här genom att först pressa ner fingertopparna i mattan. Sträck knäna, lyft hjärtat upp till taket. Och andas ut, fäll över. Inta en sittande position. Lyfter kroppen, lyfter hjärtat. Ta med oss händerna, ta med oss kroppen. Så påminner vi oss om den där brytningen. Dra naveln inåt. Precis svanskotan kommer en aning under. Och kanske sätter oss lite, lite till. Fint, andas. Och andas ut. Sträcker igenom handflatorna ihop. Händerna framför hjärtat. Och sänker. Och låt oss nu tillsammans. Vi lyfter händerna hela vägen uppåt. Och cirklar händerna och armarna bakom. Andas in. Lyfter upp. Och andas ut. Öppnar. En sista vänner. Andas in. Lyft upp. Och andas ut. Då tar vi en liten minibalans här för att komma in i en krigare. Så vi börjar med att lyfta foten närmast skärmen. Lyft hälen bort från mattan. Därifrån nu så kan du testa, antingen så stannar du här eller så testar du balansen och lyfter foten bort från mattan och så flexar du fossingen. Känns det här okej? Så drar vi tillsammans knät upp en aning. Och så skickar vi nu foten bakom knät. Börja böja i ståbenet. Så förlänger vi benet bakom, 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 bakom. Och sänker foten. Nu, kika gärna på min fot. Öppna foten mot skärmen. Så att den pekar. Främre benet är parallellt. Det betyder att den fortsätter att peka framåt. Vi sträcker igenom kroppen, vi sträcker igenom benen. Ta ett djupt andetag, andas in. Och så böjer vi, sänker händerna. Ta ett djupt andetag, lyft händerna upp mot taket. En väldigt liten och snäll krigare, det här. Krigare 1. Andas. Och andas ut, andas in. Sträcker främre benet. Sänker armarna. Lägger händerna bakom rumpan. Korsar händerna och förlänger. Om det känns okej för dig så fäller vi nu tillsammans övre kroppen på ett rakt främre ben. Och låt händerna dras upp mot taket. Och är det här för tungt för dig så kan du lägga händerna på midjan. Eller ha händerna över ditt ben. Hitta det som funkar bäst för dig. Andas. Ta ett djupt andetag. Andas in. Vi lägger tillbaka händerna mot rumpan. Släpper. Pressa ner händerna i mattan eller över benet. Så bröstar vi upp oss själva. Så att vi jobbar med den här raka ryggen. Fint. Nu så har du ett alternativ här. Bakre handen, du kan lägga den på ditt ben. Så drar du främre handen in mot hjärtat. Börja vrida överkroppen försiktigt, försiktigt. Och lyfter handen upp till taket. Till trikonasana, triangle pose. Om du har gjort trikonasana förut så kanske du kan utmana dig själv med att pressa ner handen ner bakom ståbenet. Återigen, hitta det som fungerar här för dig och fortsätt att brösta upp dig så att du inte kollapsar i överkroppen. Tillsammans så andas vi här. Andas. Ett till andetag, vänner. Du har det här. Andas in. Sänk armen tillbaka försiktigt ner. Böj det främre benet. Och skicka kroppen uppåt. Vrid bakre benet. Ta en liten skjuts. Och kom tillbaka till center. Bra. Lossa på spänningarna lite. Så kör vi andra sidan. Och jag kommer vända på mig nu.
Men du kan stå kvar där du är. Det är totalt upp till dig. Så att du ser mig från båda sidorna. Vi börjar med att brösta upp oss. Lång mage, bred rygg. Lyfter en fot bort från mattan. När du känner dig redo. Lyfter foten, flexar foten. Och för dig som vill, lyft benet ännu mer uppåt. Tillsammans nu så för vi benet en aning bakåt. Fortsätter och drar. Börja böja i ståbenet. Det är vår lilla balanstest här idag, vänner. Och så drar vi benet långt bakom oss. Tar en liten kik på foten. Öppnar upp benet. Så först öppna höfter. Sen vrider vi tillbaka kroppen. Främre knät faller inte. Utan vi har en aktivering här som gör att knät pekar framåt dit. Och det här knät pekar mot er. Vrider tillbaka kroppen, tar ett djupt andetag, andas in, skicka armarna upp till krigare 1. Tänker lång mage, bred rygg, sänker axlarna bort från öronen. Lite fingertoppkänsla här, liten dans för fingrarna. Bra vänner. Andas. Och tillsammans nu så sträcker vi främre benet, skickar händerna ut till sidan. Händerna bakom ryggen, korsar händerna, sträcker ut. Och återigen, här har du valet. Om du vill fälla kroppen med händerna bakom dig. Så att händerna fortsätter och dras upp mot taket. Och om det här känns för mycket så kan du ha händerna på midjan. Eller händerna på ditt ben. Hitta det som fungerar för dig. Andas. Åh, försiktigt nu. Dra händerna tillbaka mot rumpan. Släpp händerna. Lägg ner händerna i mattan. Så bröstar vi upp oss. Och om det är så att du inte når ner till mattan, det är helt okej. Då lägger du händerna bara på benet. Och så hjälper du dig själv uppåt. Och så tänker vi återigen en lång linje här. Vi kan tillsammans behålla en hand på benet. Drar handen närmast skärmen. Eller för er nu, om ni har stannat kvar så blir det bort mot mig. Om ni har vänt med mig så är det närmast skärmen. Och så lyfter ni handen upp till taket. Och här tänker vi en lång linje. Från fingertopparna hela vägen neråt. Så om jag bryter den och har den framför, om jag har den bakåt. Försök att skicka den rakt uppåt. Och om det är så att du har möjlighet, pressa ner fingertopparna i mattan och känn vad blir det för skillnad här. Fint vänner, andas. Det känns okej, skicka blicken uppåt. Fint. Ta ett djupt andetag, andas in. Och andas ut. Sänk handen tillbaka försiktigt neråt. Vrid tillbaka över kroppen. Böj knät. Ta dig uppåt. Och fortsätt att ha ett böjt ben. Lossa på bakre foten. Liten böjning för att komma tillbaka till center. Fint vänner. Vi ska avsluta med en liten traditionell balans här. Lite extra fokus på balans. Både i axlar och i höfter idag. Nu kör vi lite fötter också. Så vi andas in, placerar händerna framför hjärtat. Lyfter hälen bort från mattan. Öppnar knät ut till sidan. Nu har du valet att stå kvar här om det känns bra för dig. Ha en grund nu. Tänk att fötterna är som rötter som dras ner mot marken. Känns det okej och du vill gå in i en progression så lyfter du foten under knät. Fortsätter och öppnar upp i höften. Fortsätter och drar knät ut i sidan. Och vill du ha ännu en till progression så drar du foten en aning över. Kanske greppar tag om fossingen och drar benet in mot dig. Som sagt, det är olika från kropp till kropp. Och det är helt okej. Det viktigaste är att du får kontakt med din kropp idag. Lyft händerna över huvudet. Öppna händerna ut till sidan och forma en stor krona.
Kanske lite, återigen en liten fingertoppsdans där. Och andas. Hur är balansen idag? Balans är lite som en färskvara. Vissa dagar så känns det bara prima. Och andra dagar är den all over the place. Och vet du vad? Det är okej. Vi får ta det som det är. För imorgon är en ny dag. Och idag är det så kanske så att kroppen vill inte. Och det är okej. Och tar vi och försiktigt kommer ner med foten tillbaka. Vrider och släpp. Så ta böj knäna här nu och gunga lite en aning. För att släppa på de där spänningarna. Fint. Kom tillbaka till center. Fötterna ihop, så tar vi vår andra sida. Börja med händerna in mot hjärtat. Lyfter hälen, öppnar benet ut till sidan. Återigen, du väljer vart du vill vara någonstans. Du väljer var du vill jobba. Så här är vår utgångspunkt. Härifrån så lyfter vi foten under knät. Vill du fortsätta så hjälper vi foten in mot låret. Lyfter händerna upp över huvudet. Öppnar händerna ut till sidan. Andas. Lite fingertoppsdans. Fint. Ta ett djupt andetag. Andas in. För ihop handflatorna. Kommer tillbaka med händerna in mot hjärtat. Och tillsammans så drar vi foten hela vägen ner. Vrider tillbaka. Och sänker. Tar och gungar lite. Och nu, sista gången för idag, så ska vi ta oss ner mot mattan. Och vi gör det så här, med näsan mot skärmen om det är okej för er. Andas in, lyft händerna upp mot taket. Andas ut, vi fäller hela vägen fram. Pressa ner fingertopparna, lyft hjärtat uppåt. Andas ut, sänk och kom hela vägen ner. Och på valfritt sätt, sätt dig ner. Bra. Här så öppnar vi benen ut till sidan. Så tar vi och avslutar med några framåtfällare här. Så vi börjar med att lyfta upp från magen. Knäna pekar upp i taket. Tårna pekar upp i taket. Och det är inte viktigt här hur mycket man öppnar. Utan det viktiga är att vi har en aktivering i våra ben. Så därför så pekar våra tår upp i taket. Så att vi pressar energi ut från höfterna. Tillsammans nu så lägger vi händerna bakom rumpan. Bröstar upp oss. Ger oss själv ett litet lyft. Lyfter blicken uppåt. Andas. Och sänk försiktigt, släpp händerna, lyft händerna upp mot taket, öppnar upp ett litet V, skickar en hand ut till sidan och behåller en hand. Precis som vi gjorde i trikonasana, triangelpositionen, minns ni den? Men nu gör vi det sittande med öppna ben istället. Så även om vi fäller så är det inte en kollaps. Utan vi fortsätter att skicka energi ut genom fötterna och ut genom handen. Andas in, kom tillbaka till vet. Öppna ut och förläng över till motsatt sida. Fint vänner. Och tillbaka till vet. Sänk armarna. Dra in benen mot dig. Så avslutar vi en valfri sittande korsad position. Öppna armarna ut till sidan. Lägg händerna på dina knän. Så tar vi några djupa andetag här tillsammans. Vi andas in. Och andas ut genom munnen. Andas in. Andas ut. Och en sista vänner. Andas in.
Och andas ut. Lägg båda händerna på hjärtat. Skicka ett stort tack till de fina människorna som har varit här med oss idag. Skicka ett stort tack till dig själv, till din kropp. Och ta gärna med dig av den energin som du har byggt upp under passet. Och dela med dig av den till omvärlden. Stort tack för fint jobb och fin koncentration. Ta hand om er, vänner.